Hej mina vänner. Nu har vi fått in lite så här Honda CB125T. Tre stycken faktiskt. Olika skick. Den röda där, den ska nog starta upp och sälja hel. Så just nu går den inte. Ska inte finnas gnista på den. Jag har inte hunnit titta på den. Nu har vi delar. Mest betraktade är ekefälgarna. Och ingen papper på de två. Som inte är kompletta. Det finns delar, till exempel originalstyre, ekhjul så har jag, blinkerstiften och datten. Men den här ska jag starta upp, så om någon faktiskt vill ha en hel cykel så inom någon månad eller så borde jag kunna lämna en rapport. Kommer jag lite annat här också, vi kan kolla i låda här. Hej hörn. Bra att ha grejer. Extra motor. Vet inte alls skicket på den. Skärm. Mätare. Gasare. Tändspolar. Det finns grejer nu utöver det som vi har sedan tidigare. Men faktiskt var det många som har frågat efter det. Och vi har inte allting av det här. Men nu finns det allt. Så hör av er. Om det är så att ni behöver någonting så ska jag hoppas att vi kan hjälpa er. CB125T. Den snabbaste 125 från 1981 enligt Bike. Tack så mycket. Hej.